Vi ser alltså då skrejen som är hårt stekt i mitten här. Det här är ett litet strössel, skrejskinn, lite blomkål, mandel. Mm. Vi har lite kål runt omkring, olika sorter. Vi kommer få en liten härlig sås här. Vi har en rökt pilgrimsmusselkräm i botten. Mm. Och sen är den generösa skivorna utav pilgrimsmussla. Ja, och den är stekt i olja, olivolja, samma som med vitlök. Avslutade med smör för att få lite den smörkaraktären och smaken. Här var det tryffel. Och sen serverar han då 14 kilo tryffel i en smörsås. Det här blir ju kanongott. Ja, men är det samma grej det här? Ska vi verkligen ha tre? Nej, jag tror det är lite fel här. De här två måste nu vidare till de andra jurymedlemmarna. Martin, ska vi verkligen ha tre stycken tryffel? Nej, de där ska ju gå till fotograf och till bordet. Okay. Eller juryrummet eller vad det är. Så det är inte bra om vi slukar i oss det. Ja, då ska ni också få det här brynta smöret som kommer ifrån där fisken är stekt och pilgrimsmussen. Så har jag bara slagit ihop det. Perfekt. Så hoppar du in i mitten där. Så. Så ska jag lägga lite skydd här under så vi inte bränder sönder den här. Härligt! Välkommen upp och tackar, bra jobbat! Martin Brag! Du har gjort det här förr så du vet ju hur det känns både innan och efter. Och ja, allt. Men idag var det när jag la ankan, jag skakade som ett asplöv, alltså det var helt sjukt. Varför det? Jag vet inte, jag blev så nervös. Ja. Min komi fick lägga över potatskanet, han skakade mindre än mig så att det var, jag vet inte fast vad som hände där. Men det, ankan kändes helt fantastisk. Det kallas nog för lite adrenalin. Jag tror också det. Så de får... Men jag är sjukt nöjd med dagen. Ja. Om vi börjar med denna rätten, ge oss en liten brief kring rätten. Tankarna och vad du har gjort. Jag tycker liksom, när jag gjorde denna rätten så var jag lite inne på tryffeltema. Jag var nere i Alba en dag och käkade tryffel och det var lite svart tryffel. Du lite var bara nere i Alba en dag? Sådär, ja, liksom. Men det blev en liten söndagsmiddag där nere. Okej. Okay. Det går bra. Kål, smör... Tryffel är gott, ja. Till torsk. Grönsakerna, de här brysselkålstopparna, är plockade ner på Ugglarp ner i utanför Falkenberg där jag kommer ifrån. Mm. Och jag är ju verkligen ingen fan av brysselkål i vanliga fall. Men de här är så jäkla goda, de är mycket mildare och härligare. Det är bara för att de kommer därifrån, eller? Exakt. Mm. Men jag har tagit bladen där och fyllt med... blomkål och kvibille prästost 12 månaders. Jag fick ett jul när jag vann semifinalen så jag vet inte hur jag gör mig av med den tänkte jag. Så den låg och lagrade i köket hemma. Mm. Så jag drog i den. Sen själva hjärtat av kålen bara friterat. Blomkål råstekt. Torsk bara nystekt. Lägg i den i pannan. Det var 8 minuter kvar. Jag tycker... Nystekt torsk är det godaste. På det är ett strössel på skinnet, mandel och blomkålchips. Och under det är romsäcken som är rökt och mixad med soja och olja. Och de här pilgrimsmusslorna, om man äter den syrade kålen som ligger under så tar det fram sötman i pilgrimsmusslorna. Så man ska äta det liksom ett stycke. Härligt! Och så lite brynt smör och sen så är grytan där, tryffelgryta. Nacken är från torsken som bara är hällstekt, blomkål, tryffelkokt potatis. Ja. Det låter enkelt. Ja, ja. Väldigt, mycket tryffel. Det är gott. Du har en annan tillagningsteknik på skrejen. Ja, jag steker den på, vad ska man säga, på snittytan också. Mm. Så att den, det är ganska snyggt när den öppnar upp sig, när man steker den, att lamellerna öppnar sig. Mm. Istället för traditionellt så steker man ofta på andra sidan. Men du kollade inte in temperaturen på den eller? Utan du... 40-42 grader och sen så plockar jag av den och går den på eftervärme. Men jag tycker liksom, är det nystekt torsk så alltså, det gör ingenting om det diffar 10 grader helt ärligt. Mm. För att det är liksom upp eller ner. Eller ner går det inte, då blir det rå, men uppåt liksom det är just den här nylagade känslan som jag är ute efter i den. Precis, precis. Man märker ju det. Det är väldigt olika hur man tänker. Och, vissa lågtempar väldigt, väldigt mycket hela vägen, både temperatur inne och ute. Och sen du väljer att steka och du är väldigt varmt i pannan. Då, ja, då har du ett efterdriv givetvis. Ju sen tycker jag det var svårt. Liksom, pilgrimsmusslan vill man ju ha nystekt också. Men det är, de får jag tyvärr försteka lite innan. De steker när det är 12-13 minuter. Men det är liksom... Det blir för trångt och för tajt när man ska lägga all mat också. Det blir ju så. 14 tallrikar och en massa som ska göras på kort tid och det är tävling. Så det är klart, det får man ju acceptera. Ja. Hur känner du
Du var lite nervös då du vankade, men hur kände du som helhet med dagen? 5,5 timme? Det känns bra. Fick en liten blackout där, räknade fel på en timme och bara, jag sitter så i skiten. Så jag fick ju lägga på ett jättekol, sen låg jag väldigt bra till när jag skulle en lägga timme anka. Fel? Ja, men jag räknade fel där, jag kollade på klockan och fick en liten blackout. Okej. Okay. Du kände att du fart. Du kände att du hade hjälp av klockan som var bakom dig? Som... Ja, men jag räknade fel i alla fall. Om vi hoppar lite snabbt enkelt över på ankan, vad kan du säga om din strategi där? Du hade ju en liten annan tanke där kring skinnet och vad skinnet skulle skicka för signaler, så att säga. Du gjorde en liten honungsglis med lite friterat timjan uppe på. Ja, de här ankarna är ju lite speciella. De är ju liksom dubbelt så gammal slaktålder på dem. Passar så att du trillar ner där bara. Dubbelt så gammal slaktålder och väldigt mycket mer fett än andra ankar man har jobbat med. Så jag provade och försökte få ett krispigt skinn på dem. Provade hur många olika sätt som helst. Helt omöjligt. Jag lyckades inte. Så att jag tillagade på det här sättet. Jag cirkulerade den och sen in i en jäkligt varm ugn. Och sen då med den här glazen, brända apelsinblomshonung, five spice och lite vatten. Glasera och bara brände vidare ett par minuter till. Och sen får den vila i minst en halvtimme för att den inte ska släppa för mycket vätska. Mm. Så jag satsade på hyfsat krispigt och jäkligt god yta istället. Man kände ju tydligt honungssmaken. Och just det där apelsinblomshonungen så att man får en helhet i den. Men det är väldigt annorlunda uppgift i år. Just med att liksom bygga garnityrer på det sättet. Det är ju ingenting jag jobbar med i vanliga fall. Så jag hade väldigt svårt att skapa någonting. Men tycker jag är väldigt nöjd med resultatet. Det som var det viktiga som var anledningen till detta var att juryn skulle få känna då att kockarna, finalisterna har smakkollen på de olika områdena och jobbar med samma utgångsläge då, så att säga. Jag tycker de är en fantastiskt rolig uppgift. Speciellt stå här och tranchera också. Det är ju inte det man gör i vanliga fall. Nej. Så det var man lite nervös när man började på träning. Men idag kändes det ganska... Var lite nervös och sånt. Jag var lite nervös där och sen hade jag min sås, kastrull var inte det lättaste att hälla ur, så att det var lite bara, ja. En klassiker. Den var bara snygg. Mina vänner, vi tycker det funkade bra. En stor applåd. Jättetackar. Ha det gott.